Nu ska jag visa hur man använder en multiplikationsalgoritm som en metod för att räkna ut multiplikation. Här har jag ställt upp talen 23 multiplicerat med 6. Och jag har satt 6:an under 3:an därför att det är ental båda två. Och i algoritmen så börjar man ju alltid med entalen, att man börjar bakifrån. Och i det här fallet så tar jag då 6 gånger 3. Och det vet jag ju är 18. Och då skriver jag ju 8:an som är entalet rakt under. Och sätter 1:an som är 10-talet i 18 som en minnessiffra. Sedan går jag över då till att räkna 6 gånger 2. Och 6 gånger 2 är ju 12. Och sen adderar jag det här minnessiffran. Så då blir ju det 13. Då blir alltså svaret 138. Skriver det så. Jag ska visa ett exempel till. Här har vi 524 multiplicerat med 3. Och precis som tidigare så börjar vi med att multiplicera entalen. 3 multiplicerat med 4 blir ju 12. Och då sätter vi 1:an som 10-tal som minnessiffra. Och 2:an som är entalet under de andra entalen. Sedan tar vi då multiplicera 3 med 2. Det är 10-talen nu. 3 multiplicerat med 2. Det blir 6. Och så lägger vi till det här 10-talet. Då blir det 7 10-tal. Skriver vi där. Och sedan multiplicerar vi 3:an med 5 som är 100-tal. Och då blir det 3 gånger 5 är 15. Och eftersom vi inte har fler multiplicera med så skriver vi 15 precis framför. Och då har vi svaret 1572.